Hej, hej! Och här är decemberboxen, den sista boxen för förra året blir det ju. Men här är glassemägen. Med mer kommer det ju bli såklart. En fin glittrig låda. Så ser den ut. Jag har bara tittat i den lite snabbt, men jag har inte öppnat så noga. Ska vi se. Jag brukar alltid titta lite så här snabbt ifall de alltid är med. Först fick man en prova via Play. Och sen... Och då är det de här två. Den här serien har jag sett. Älskar mig. Bra serie. Först är det Nutrix. Ska se vad som är det. Det är en Gel Color Lip Shake Balm. Den är en gelpenna för att som ger dina läppar glans eller fornis utan kladd. Återfuktande växtoljor och vitamin E. Glider lätt över läpp och ger lättviktande hållbarhet resultat. Penna kan även användas som en rouge, perfekt match look. Den kostar 270 kronor. 2 8G. Och sen är det den här. Och den kostar originalt 820 15 ml, och det är det. Det här är en ögonmask. Fräschande upp ögonområden för mer vaken blick och ett uppstrammande och en fuktande ögonmask. Den är... Det är saker bra. Det finns saker där i som man gör bra, att den minskar svullnande och samt motverkande utkomsten av linjer och mörka ringar. Och det, ja, det var den. Och sen är det en olja. Låt din hud återhämta sig för denna lugnande ansiktsolja som lindrar irriterande känslig hud. Återfuktande. Använd den på rengjord hud som ena andra produkt eller efter serum och attisk kräm. Den kostar 300 och 30 ml. Och det är 30 ml. Så här ser den ut. Body Wash, det är en mjukgörande duschtvål som återfuktar huden och glänser i aloe vera bland annat. Och den är naturligt frisk doft, citrongräs och citrus bland annat. Den är vegansk också, kostar 69 kronor 200 ml, vad det är. Jag vet inte vad jag tycker. Och sen Carmex, sån här stift. Torra och nariga läppar. Testa Carmex läppbalsam för en snabb och mjuk upp dina läppar och uppfriskande känsla. Förebygger lindrade torra och spruckna läppar även om effekt mot en klåda och hydration. Passar perfekt för att bära underläppstiftet. Kostar 35 kronor. Och vet ju att det är originalt. Det var slut. Så jag stod. Det var... Ja, det var originalsaker på, men det gör det väl på Black Friday, kom jag på nu. Ja, det gör det, men det är så här engelska priser. Så då är det bättre att ni söker om ni undrar. Och de flesta har jag väl pratat om förut. Ja, det var slut med decemberboxen. Hoppas ni var nöjda och se den. Hoppas vi ses i nästa video. Hejdå!